Did I just see you? Jag tänker köra igång en Obvious bara som är första kommunikation, så får vi se om det händer någonting kring utrustningen. Oh. Det där var en typ growl. Någonting. Jag ser ju sekter, jättekonstiga invigningar. Man ristar på kroppen och jag tas till dem. Unholy! Jävlar. Det här är helt sjukt, det är helt annorlunda här inne. Där, status helt mitt på golvet. Det är ljud överallt här nu. Här ska jag inte sitta. You can't scare us. You want us to leave this building. Då har vi tagit oss till England och till Queen Masonic Temple här i Sunderland. Och här har vi varit innan med säsong 5 spökjakt. Ett riktigt spännande ställe. Ja, det är ashäftigt och vi har ju historiken, vi har paranormala fenomen och vad har vi mer? Tempel, riddare höll jag på att säga, men alltså Masonics. Frimurare. Så det här är ju galet. Mycket mystik kring de här. Jag vet, vi pratade mycket om det sist vi var här och jag tror kanske det kommer fortsätta här under den här utredningen också. Sist vi var här, då la jag mig i den här liksäcken nere i källaren. Källaren är kvar, men de håller på och gräver i det här och tar upp, vi hittar lite grejer där inne. Ja, det såg ju makabert ut. Eller hur? Alltså de håller på att gräva upp och det vet vi ju, det kan ju tendera att det händer ännu mer saker. Vi har ju fått lite mer rapporter också för de som är här. Mer paranormala fenomen, vi har grejer som syns på efter väggarna, gröna orber, vi har en lång skugga som hänger över människor och sen har vi flera olika, alltså det dykt upp det här med fötterna igen. Nu är det 2 fötter som är helt blöta utan alltså skor, bara helt barfota. Det finns också nere i källaren där den här flickan brukar sitta i ett hörn också vid väggen. Ja, jättespännande, så det är mycket nytt här och kommer bli superspännande att se vad som händer här ikväll. Som vanligt, Vilma är med. Hon är ju inte inne ännu, hon kommer ju få komma in i byggnaden sen. Men jag tänker att vi går in och kör igång. Absolut. Allt är redan färdigt. Vi har fått upp övervakningskameror, vi har satt i färgningar och allting. Så vi kör igång direkt när vi går in genom dörren. Vi går in där. I den stora hallen först. Precis. Eller vad ska vi kalla det rummet? Jag har ingen aning. Ska vi säga ceremonisalen, för det är väl det är. Det är det här. Här har de sett alltså en stor svart skugga. Vi har en övervakningskamera som ligger på här också hela tiden. En stor svart skugga som hänger över folk. Gröna flytande orber som du ser med ögonen. Och det obehaget längst där nere. Vid vänster hörn. Jag tänkte säga, jag har 2 stycken pyramider. Det här är också lite... Känns ju lite lurigt att lägga men lite Illuminati-stuk på den också. Och en bra miljö att lägga dem i. Precis, ska jag lägga en på den bordet där och en på... Det lät som en speldosa typ, eller något lekande ljud. Hörde du det? Jag vet inte... Men vi ser om kameran plockat upp det. Jag hörde någonting. Coolt direkt som en... Men jag, jag placerar ut det här får vi se. Okay. Och det här visar ju med rött och grönt ifall någonting passerar. Så kolla symbolen där med G och en pyramid. Precis. Och så lägger vi den på den här sidan. Ska vi omringa oss lite grann då? Vi har ju 2 stycken pelare till. Ja. Eller en i alla fall, där hade vi ingen. Sätta en PRS där. Gör det. Kan vi hålla igen där. Nu var det nog den här. Nej, inte det. Var det ett spelljud igen? Jag hör som något spel, en plingljud. Igen. Can you do that again? Kan du göra det en gång till? Ja, vi kommer blanda svenska och engelska också. Jag sätter den här också här mitt på... Ska jag sätta den på den här stenen? Gör det, lägg den på stenen där. Funkar det tror jag? Ja, det är bra. Ska jag dra PNB:n hit mellan här? Ja. Och rakt in i den där. Vänta. Det är ju så här också att de har ju hört
den självaste orgeldelen där uppe som inte ens är fungerande. Ja! Det är det jag börjar tänka nu. Men just det stämmer. Och den fungerar ju inte. Det finns en orgel där nere som ska vara fungerande. Ja. Men inte den där, men det är den de hör. Precis. Plinga ibland. Kan du få igång den där? Can you make that one play for us? Det ser ut som här bollar som tar rörelse. Lägger lite överallt här. Vi sätter dem på de här. Som jag tror, som det känns som, det är de starkaste platserna. Där de här mest, vad ska man kunna säga, bestämmande människor kanske sitter. Jag har ingen aning hur det funkar inne. Och det är det också som är mystiken. Vi vet inte riktigt hur det är med den här slags, vad ska man säga, jag vill inte säga kult. Nej, men det är ju frimurare. Man kan inte kalla dem annat än frimurare, för det är ju det de är. Men det är ju det känns som en ganska hemlig order som jag inte vet så mycket om. Jag tänker köra igång en Obvious bara som första kommunikation, så får vi se om vi kan få upp några ord eller om det händer någonting kring utrustningen. Det finns ju, ska vi säga, ett skelett under den här bänken. Vi kan testa att dra fram den sen och öppna dem och se om det händer någonting mer. Ja, vi kan testa, men det är som sagt, vi fokar lite på det hörnet också. Ja. Men om du går upp dit. Nu fick jag David och Hole, men jag vet att nere i källaren är det massa hål. Ja. David kom upp som Eerie. Okej. Ska jag fråga gå mot hörnet Niklas? Ja, där de känner ett stort obehag vid det hörnet. Och det ser man också att de trycker dit alla stolar så ingen ska vara där. Vi tar bort dem då. Digging fick jag upp här. Oj. Hole, digging, David, Eerie, Påle. If you are in here, can you please make a loud bang? Can you knock on the door? Coolt om det knackar tillbaka där. Va? Det knakade från ryggstödet eller armstödet på den stolen. Från vilken? Den stolen. If somebody is sitting right there right now. Gjorde, fick jag upp. Knock on that table. Jag vet inte, jag står och ryser, jag har ingen aning varför. Below. Under oss. Ja, jag står Ladies broken. Ladies, ja. Lilla tjejen som sitter där. Nu kom det så här igen. Jag håller med dig, det kommer så här. Jag tänkte jag skulle ställa mig under här. Mitt i det här rummet. Det där, vad var det där då? Känns som när jag fick ett snöre på handen. Enda snöre jag hade där och den når inte dit. Okej. If somebody is here right now. Move something. Has someone died in this room? Har någon dött här inne? Ska vi ta ner den där PRSen, Tony? Vi lägger den mitt i golvet. Mitt på golvet istället, så backar vi lite. Is there anyone stuck in this room? Can you please touch the things that we have standing on the floor, on the table? Tänk så här, när de har sina så är det helt stängt. Jag måste nog vi testar att stänga dörren. Så ingen ser vad vi håller på med. Include Incubus och så fick jag Peter. Inkludera Incubus. Oj. Wow. Wow. Shit vad jag ryser. Där var det. Där var skuggan. Va? Exakt. Jag trodde det var en människa. Och jag hoppas övervakningskameran är riktad åt det hållet. Ja, den är ju där. Alltså det var en skugga som gick så här, kupad där borta. Men den bara över stolen där. Precis där nere. Här? Längre ner. Fråga. Vart menar du här? Ännu längre bak. Efter väggen. Bakom det här med den kron. Jag får en handhållen. Hoppas kolla. Där, status helt mitt på golvet. So who is here right now?
Du vet när man ser någon som försöker gömma sig. Ja. Som går ner bakom och kollar, det finns ingenting att gå. Och jag börjar kolla ännu igen på golvet. Who is here right now? Can you touch some of the pyramids? Kolla hur starkt det är. Väldigt stark vitt, man måste bara gå in här. Who are you? In coffin, shaken i kistan. Oh. In coffin. Threshold. Alltså, jag måste bara gå med den här hitåt. Gör det. Unholy. Norman. Vad sa du? Norman. Norman. Alltså kolla. Bale. Only Bale. Nej. Alltså nu får vi bara så här obehagliga ord, Niklas. You don't scare us. Did I just see you? Down there. Den svarta skuggan som Niklas såg där. Kan du komma mitt på golvet här och röra den lilla järnpinnen som är där? Can you please stand in the middle of this floor and touch the antenna? Oh, do you want us to leave this room? If you do, can you make a loud bang? Om du vill att vi ska lämna det här, gör en hög smäll här inne. If I put myself in that corner, what will you do? Och så om man ställer sig i det här hörnet, det här man blir initierad till de här frimurarna. Visst var det så? Ja, men jag får mycket om det här. Open casket, öppna kistan. Ja, jag tycker vi öppnar den. Vi flyttar inte den så långt för den är ganska tung. Kolla, golvet. Ja. Se om vi har någonting vi kan placera i den där. Sätt den här. Går det? Sätt den med antenner i den. Vi ska stänga den här, så här bara. Låt den, sätt den vid benen där. Okay. Now we open the casket. So if somebody is down in the corners, you should really like this. Jag fick upp small object. Ghost burning in purgatory. Skärselden. Moan. Spöke bränd i skärselden. Ja. Det är ju sjukt. Det var kattboll. Jag la den där. Jag la den dit nu. Okay. Bara för att se om det finns rörelse. Alltså vilka jäkla starka ord. A ride. Men jag tänker på frimurarna. De borde vara intresserade av tekniken vi har. Jag tänker också det. Det tycker man ju nästan. Så om ni tycker det är intressant att röra vid de här grejerna så rör vi dem. Titta på dem. Gå framför dem. Sparka till dem. Slå till dem. Run. Run. Camera. What is it with the camera? Vad är det med kameran? Får Johan kolla lite grann på vad som händer något med den kameran eller nu om det händer någonting med Viktors kamera. Save camera. Vi blåser på en lite spirit box här då. Ja. Get next to me and you can talk to me. Wow. Is it the little children? Are the children in here? Wow. Värme. Shit. Ja, det där var fan alltså. Det var, nu var någon som petade så här, som så här på handen. Ja. Alltså, fuck vad äckligt det där var. Sorry, när du pratar om Little Children. Det var som någon... Ja, han säger att det finns barn som, de har sett barn som springer runt där. Gud, jag har glömt bort att säga det. Men de vet inte om det är det barnet som är från källan. Jag vet vad, det där på min hand nu, det där var, jag vet inte om jag känt en sån där beröring. Det där var alltså någon som gjorde så här. Ja. När du pratar om barn. Alltså jävlar vad coolt det där var. Men ställ du en bit ifrån. Sorry if I get excited, but that was fantastic. Could you please, I hope
that you can show yourself. Tänk på den skuggan jag såg. Det är inte högre än en stol. Det måste vara ett barn då. Det är ingen vuxen jag också såg som duckade ner där. Ja, det där var fan. Hoppas någonting syntes där. Jag tror inte jag har fått sån där beröring. Jag har nog aldrig fått om jag tänker efter. Nej, alltså så här på handen som att det är någon som vet, lite. Ja, det är skit. Men vi fortsätter adressera det som du. Nej, för jag sa ju det innan, sa jag bara det känns som ett rep. Inte spindelväv. Nej. Absolut inte spindelväv. Wow. Kallt det blir framför ansiktet. Ja. Vi testar igen. If there are children in here, come and talk to us. You can use this device to talk to us. Skrik. Help. Are you stuck here? Man. Men så sa det no. Vänta. Do you hear this sound? Are you back here? Who is here? Abby. Jag vet inte vad han sa. Wow. What? Det där var en typ growl. Någonting. Who is growling at me now? Det som sa. Det lät som ett barn, men det lät som Henrik. Is it Henrik? But who growled at me? Help. Den där var klar och tydlig. What do you need help with? Are you stuck here? Where are you? The entity that growled at me. Där är jag. What are you? Stopp. Barnet sa stopp. Ja. Vad är bakom den dörren? Det var komma in. Jag kom in till något. Jag kommer inte ihåg, men jag tror den är stängd. Ja. Jag kan inte prova, kan du inte testa när du står där uppe? Ta en diktafonsektion också. När vi ändå fick någon form av barn. Det kan komma upp hit också. Inte där kan jag gå. Jag ställer mig här då. That thing that growled at me, who are you? The boy that we talked to, is your name Henrik? Is the dark entity in front of me now? Scream at me. Lyssna på det där. Det är inte så många. The thing that growled at me, who are you? The boy that we talked to, is your name Henrik? Yes. Direkt. The boy that we talked to, is your name Henrik? Yes. Is the dark entity in front of me now? Scream at me. Men vad långt det var emellan. Det var verkligen... Det var som att det ligger någonting där, men att det inte säger något. Precis. Men undrar vi ska vi testa någonting annat? Vad kan vi göra? Men ska vi sätta oss i varsin av de här stolarna och försöka skicka det emellan oss eller försöka påverka de här pyramiderna framför oss? Ja. Det kan vi testa. Little child that's in this room. Can you please touch the pyramid with the blue light? Why? Choke. Kväver. Did you die in this house? Are you buried in the basement?
Är någon nedgrävd i källaren? Rör någon av de här utrustningarna då som vi har här. Move itself from chain. Från? Kedjor. Alltså det, fattar vad den pratar, vad vi är på för ställe. Det pratar så... Jag vet inte vad jag ska förklara det. Inte evangelistiskt, men det snackar ju så galet. Wish to exit. Vill lämna. Vill lämna. Jag frågade också, vad behöver du hjälp med? Vill lämna. Ja, jag tänker, sen när vi tar in Vilma, vi får se om hon tunar in på något sånt här som behöver hjälp härifrån. Jag tror temperatur är igång. Hur har den kunnat komma igång i... För jag sett det blinkade blått där i. Temperaturen är igång på Melmite. Okej. Och den håller på och jobbar. Och säger att det blir kallare. Okej, can you please make the temperature go up? Och nästan stannar på blått. Afraid. Hurts Kelly, ett namn fick upp. Skip this building. Alltså vilka ord kommer upp? Ja, jag säger ju det. Hoppa över den här byggnaden. Fråga om vi ska adressera det som är i källaren. Do you want us to talk about the thing that's in the basement? Died, stretched. Alltså vilka sjuka ord som kommer upp. Jag plockar upp den här ur den här Jag lådan. ryser bara här. Tänk om jag går ner och ser om det är något som är... If there's somebody behind this door, knock on it. Temperature beast. Temperatur som vi hade där borta. Beast. Okay, do you want to scare us? You can't scare us. If you want us to leave this room, can you throw something in this room? Släng någonting här i rummet. Gathering. Yeah, gather everyone in this room. Falling orb. Falling Orb är här också. Just det är på den sidan. Ska jag flytta PMB till andra sidan nu och testa? Ja, testa och prova och se. Om du har kraft och energi kan du kasta någonting i det rummet. Cannot. Throw something. Move a chair. Flytta en stol. The big shadow that we've been seeing. Can you show yourself for us? Disturbed soldier pushed. Det känns som att det är någonting i källan som, nu när man tittar på orden som har kommit igenom. Det är någonting där som så fort vi pratar om det så kommer upp. If you want us to go to the basement, please do something with the gear that is placed out in this room. Robert entered. Okay, Robert. I don't know who you are, but can you please touch something? Some of the gear that we placed out in this room. Jag tänker säga Tony. Jag kommer lägga en av de här rörelsebollarna i varje hörn. Ja, prova det då. Har du 4 stycken då? Yep. You see the balls in the corner in this temple? Move them. Jump on them. Kick them away. I don't think they're supposed to be there.
vet jag inte ens vad det är men... Kom David upp igen, ett till namn. Samma som vi fick innan. Okay, David. If you are in here, what happened to you? Tied. Bunden. Beware. Beware of what? Can you do something for us? Join us in this room. You see the pyramid? Touch one of them. So you know where you are. Choke kom upp igen nu. Strypt. Aggression. Have you been choked in this house? Har du blivit strypt i det här huset? Om du har det, kan du inte röra någonting här inne? If you've been choked in this house, please touch some of the gear. Cannot. Cannot. Det är skott av vilket... Low. Cannot low står det sen. För lågt. Ingenting att säga, Niklas? Nej, jag tycker jag sticker ut mellmiten här framför. Så får vi se ifall någonting stryker förbi. Can you get next to me? Do you see this green light? Jag vet inte hur man ska adressera det. Är det barn eller är det någonting annat? Svårt att säga. Jag går ner från den här stolen nu. Jag ska gå tillbaka till det här. Jag kände det där. Are there any children in here? Still. Show. Visa er här som ett ljusfenomen. Can you show yourself like a bright light or as a shadow? Skrik. Yell. Do you want us to go down to the basement? Gissa. Guess. Okej. Men ska vi göra så? Gör det. Att vi går ner till källan också. Det känns som att vi har fått ändå lite som indikerar på det, känns som. Jag börjar prata om det med gräva i backen och det. Vi går ner. Kommer du ihåg, det var här jag stod? Jag fick någon som stod längst in där sist. Väldigt mörkt och kallt som... Såg du den? Det var cool. Att den blinkade till hela, som att det var något som passerades som var kallt. Så att det blinkade till bara. Det ser som konturer av något mörkt till vänster. Ja, jag ser det. Som står där. Men det är ju så här, vi står ju på ett ställe nu. Vi skulle ju gå rakt ner till källan. Ja. Vi har ju den här också där de har sett en skugga, eller en kvinna och en man. Just det. Först en kvinna och sen därefter en man i så här viktorianska kläder. Sen har vi köket bakom också, men det var så mycket direktiv i den stora salen där uppe så att jag tycker vi ska gå rakt till källan direkt. Där på golvet är det ju där de har sett. Blöta hos sig. Jajamän. Och de ser skuggfigurer som rör sig, så vi ska lite kolla åt det här hållet också. Ska vi låta det här pallen vara kvar där? Ja, jag sätter nallen där. Och det är en remted, ifall någonting går igång. Ja. Så måste du röra vid den här nallen. Som jag gör nu, hör ni? Ja. Här ser vi de här utgrävningarna. Precis. Can you please show yourself in this corner? Om vi har barn här, ska du kunna visa det för oss? Can you please show yourself? Or if you can stand by Niklas here.
Show yourself as a shadow. Crawling on the floor. Väldigt, jag ska se om inte någon värmekälla på väggarna här. Vi har en PRS, ska vi placera ut den också? De säger att de får alltid utdrag på PRS och REM-pods och allting nere i vänster hörna. Ja, det var creepy att titta åt det hållet alltså. You want to say something to us? Jag testar Melmeeten också. Se vad vi har. Du vet, 01. Det finns knappt någonting här nere. Wow! Wow! Vad pikade den upp för? Can you do that again? $100 names. Yeah, we are seeing all the names up there. Can one of you guys come down here? Tina tricks. Can you touch the device on the floor? Or get next to me? Slowly. Långsamt. Där har vi nödbelysning. Där är nödbelysning. Men den sträcker sig dit. Okay, we are down in the basement now. What you gonna do? You wanted us here? Follow for. Följ för vad då? Where do you want us to go? Under. We are down under. We are in the basement. Record. Shadows. Record shadows. Okay, let us see you. Låt oss få se det nu. Jag brakar på med en spiritbox bara snabbt och se. Är det? We are down here now. Come and talk to us. Vi får gå runt i barnet där. Ja. Company. Bleed. Okay. Blöder. We are your company now. So is there a little child that's been seen sitting there? Yes, you. It's on me. Ja. Can we see you? Let's forget it. Forget it. Can you push down the teddy? Wow. Vad var det? Va? Någonting, antingen föll eller kastades. Var inte den här jag satte ner i bakfickan? Förra? Nej. Vänta då. Jag stängde precis av värmekameran. Det är något varmt där precis. Vad är det för något? Är det värme eller är det... Värme. Ja, det är hello. Ja, det är det. Ja. Om det är någon här nere med oss nu, kan du kasta någonting riktigt stort så vi hör verkligen att det kastas någonting? Can you throw something? Det finns massa porslin här. Kan du kasta en av muggarna eller faten? Ska jag bara prova att sätta mig i hörnet där nere en gång där de säger att det är mycket. Prova här. Is someone sitting here with me right now?
Are you the black shadow that people have seen? Is someone buried in this corner? Do you want us to go upstairs? And if you are here, please tell us your name. Ska vi lyssna här då? Jag ska komma upp och lyssna. Kör. Is someone sitting here with me right now? Yes. Are you the black shadow that people have seen? Is someone buried in this corner? Do you want us to go upstairs? If you are here, please tell us your name. Wow. Vad fan sa den där? Nej, jag vet inte. Men det är ju det här, de skickar oss emellan nu. Jag vet Ja. inte om det är flera olika, men det är ganska sjukt att säga. Ett större obehag i det stora rummet. Ja, faktiskt. En röst där är mer än vad jag gör här. Håller med. Men jag tror det blir mer, som du säger, om man isolerar sig själv. Men jag såg det är dags för kanske Vilma och tuna in. Vi tar med in Vilma, får hon känna. Ja. Då ska vi se Vilma. Jag tänker att vi ska ta det till det här templet. Alltså det är väl det som är kärnan i huset. Ja, Men hur känns det nu? Nu har jag kommit in här nu första gången. Hur känns det att... Ja, alltså det är en spännande plats för mig som medium att utreda i och med att det ligger så mycket mystik alltså här i lokalen och runt om liksom. Det var ju väldigt, alltså just frimurare tänker jag var väldigt hemliga. Och de gjorde ju ritualer och så vidare. Så att det ska bli spännande att se om jag kan tona in på det i och med att det var så hemligt och att man hade sitt beskydd liksom. Så att det ska bli väldigt intressant. Ingenting som stöter på oss precis här utan... Nej, alltså jag tycker ändå det är en ganska trevlig atmosfär här faktiskt. Se om du tycker det när vi går längre in här. Ja, du tar ni in när vi går. Jag lägger en kattboll ner i trappen. För det är ingenting där uppe. Nej, just det är det. dörrarna är stängda så vi kommer bara inte. Men vi ser om det är något som kommer ner från trappen så. Ja, här var det lite andra. Åh gud. Ja. Du har ju inte varit här som sagt inne i Nej. byggnaden och här är ju de där de sitter, tar sina beslut eller ja, vad de nu gör. Man vet ju inte så mycket vad de gör här inne. Nej, exakt. Det vi har hittat som vi tog fram, det är en låda med ett kranie och ben och det är någon form av Oj. ser bakom här va? Stolen igen. Vi har en PV som är riktad mot den. Så den stolen har låtit och den stolen har nu låtit. Men det är som sagt, nu är ett medium här inne. Nu ser vi vad som händer. Jag tänker vi lägger bara den här på golvet, den lilla bussen får den ligga mitt i. Alltså jag får upp mycket så här om invigningar. Jag ser ju sekter i huvudet, för det är vad jag kan referera till typ. Men att det är någon form av alltså, jättekonstiga invigningar på människor får jag in här. Liksom att det har suttit åskådare som är lite högre uppsatta då, så ska man inviga en i taget och att man gör konstiga grejer. Jag ser typ hur man skålar i blod och man ristar på kroppen och jag tas till dem. Oj. De liksom. Det är så intressant att du pratar om det med invigning och att du gör det precis där du står just nu. För att i det hörnet är det där man inviger alla nya som kommer hit. Alla medlemmar i South East Corner. Prova stå det exakt. Ställ dig där. Åh För det är gud! precis där. Det är ganska sjukt att du börjar prata om det exakt när du står 20 centimeter ifrån hörnet. Ja, verkligen. Shit. Så du drogs dit, eller du stannade till här ska jag säga. Ja, och det var då det kom liksom, när jag stannade. Då kom all info. Men gud, ja. Sen vet man liksom att ingen aning om det du berättade, om det går till på det sättet eller om det har gjort så innan eller om man fortfarande gör så, det är ingen aning. Men intressant, man tänker att de som kanske tittar på en utredning och som är inne i frimurare, de kanske vet mer, så vet jag inte mycket de får berätta. Ja, vi sa ju det också inledningsvis att det är inte frimurargrejen, mystiken vi är här för. Nej. Det är för de paranormala fenomenen som händer i deras sal. Ja. Det är den som vi vill se, det är den vi vill försöka fånga. Och varför det händer, vi vill försöka rätta ut det frågetecknet där. Varför sker alla de här sakerna just här? Ja. Det är ganska intressant. Ja. Om man har kallat hit någonting eller om det är bara platsen. Ja, alltså jag får till mig mycket också
det som finns under oss, alltså i marken. För jag börjar se typ skelett eller att man har lagt människor under oss. Och att det är liksom, jag tror att det finns mycket, alltså om man skulle börja gräva här under, att man kan få fram grejer. Precis. Det är intressant. Vi har varit nere i källaren. Någonting i de här skålarna, de har hållit på att gräva, eller börja gräva, för så här mycket hål var det sist. Kommunikationen var så också. Vad sa du? Kommunikationen du körde, när du satt där, var ju typ ner. Och så hittar vi några sådana här lådor där det ser ut som benrester. Ja. Sen vet jag inte var de kommer ifrån. Men... Nej, för det tror jag nästan är typ den röda tråden i att det är så mycket energier här. Alltså att det liksom kommer från kropparna här nedanför då. För det är vad jag får till mig liksom medialt. Känner du att någonting är fast här i bygget, alltså som behöver hjälp härifrån, som du behöver hjälpa över sen? Eller är det någonting som är bara kommer och går? Får du någon känsla kring det? Ja, alltså när en energi är fast, då brukar det komma ganska fort till mig. Men här upplever jag, nu har jag bara varit här 5 minuter, men jag upplever inte att någonting är fast här, utan att det bara är portalaktigt liksom. Och att energierna flödar här. Och att det också är en ultimat plats för en ande att spöka på. För att man har gjort så mycket energiarbete i ritualer och annat då. Jag får ett namn nu och då är det Filip med PH. Det visar de tydligt, alltså Philip eller Filip. De pratar om tredje riten. Alltså jag vet inte riktigt hur i och med att jag inte själv är i den världen så är det svårt. Men som att han typ han har gått igenom 3 steg i det här, alltså i den här sekten eller i den här frimurargrejen. Han har gått igenom 3 steg och det är han då som kommer som ande. Och han berättar om att han dog precis innan han skulle ta över en högre position. Och nu kommer det jättemycket. Och han vill anklaga människorna. Oj, jag ska bara samla mig lite för det är jättemycket. Den här Filip vill anklaga människorna som höll det här frimurar. Ja, ceremonin typ. Ja, ceremonin, exakt. Och han säger hela tiden det var uppgjort. För att de ville ha bort honom, de ville inte ha honom till den högre posten typ. Så att han är ganska missnöjd och han vill nästan sätta dit istället för att beskydda det här. Så att det känns som att han är den som kommer att ge oss detaljer och information som vi egentligen inte skulle fått veta. Den här Philip då, hur kan man känna av honom eller på vilket sätt kan han, tror du in på, hur visar han sig eller vad gör han här för att visa det här missnöjet då? Ja, jag ser att han manifesterar sig via ljusfenomen, alltså att man fångar på kamera eller att man kanske ser ett ljusfenomen. För att han är inte vilsen, han är inte ond på något sätt. Han är god och han vill gärna visa sin energi här. Och han har han gillar att prata med medium också för att han vill förmedla det här. Och jag tror att han rör sig mycket här, just i den här ytan. Och då också att man hör, han pekar mycket på stolarna och att man hör att det typ kanske låter så här eller dunkar lite. Han är på stolarna mycket, säger han. Och det är så han manifesterar sig. Återigen, ganska intressant. Du pratar om ljusfenomen, orber. Och också var du står. Du står där, de berättade Dave som är frimurare här, att det är bakom det här, där de ser de här med ögat, inte bara fånga på kameran, utan de ser med ögat de här ljusfenomenen, Niklas. Ja, precis. Jag tänker om vi bara stoppar där, vi är med kameran. Vi testar en att du kan ju nästan stå kvar där och bara drar vi av någon bild här för att se om vi lyckas dokumentera någon av de här. Det vore ju väldigt intressant. Nej, så. Lägg det där bara, du ska inte skaka det. Ta en åt andra hållet också bara, så har vi. Lite kul att blanda lite gammal teknik med just polaroidbilder. Får se. Vi sätter den här på den här sidan, då vet vi att det tillhör den här, och så sätter vi den här på andra, den tillhör den. Men ska du prova att sitta där så du får till det något annat? Ja.
Alltså här blir jag nästan typ, inte knuffad, men mer borttryckt. Alltså som att här ska jag inte vara, här ska jag inte sitta. Och nu kommer det en annan energi fram. Då så får jag Karl, jag får upp namnet Karl och så ser jag massa romerska siffror. Men jag vet inte vad de betyder. Men jag ser ett X och ett I och ett V. Han har ju bestämt här. Alltså för jag känner in honom som att han hade mycket makt och att han satt på den högsta positionen liksom. Och jag ser också att man klubbar igenom så att han var den som la sista ordet typ. Jag tror att han hade en fru som hette Elisabeth, eller Lisbeth, för att just i och med att jag är kvinna och tonar in på honom så pratar han ändå om kvinnorna runt sig. Och då nämner han frun att hon har ändå fått vara där ute, där vid övervaket. Men ingen kvinna kommer in här liksom. Ja, få upp mycket ritualer och det här, återigen det här konstiga saker, alltså att man har gjort konstiga grejer. Jag får liksom inga bilder på vad det är man har gjort, men det är sådana saker som man kanske ser på film, alltså just det här att bränna in och rista in på kroppen och att man genomgår, han pratar om steg, att man genomgår olika steg för att uppnå. Jävlar. Vi tappar kameran, vi tappar 2 gånger tappat den bara på 2 minuter. Jag vet inte om jag någonting som går här på. Wow. Oj. Vi är precis här igen. Ja, vi går dit. Får känna om det är någon mer där. Okay. Is there someone in these stairs that can touch the small wall in the staircase? Känner du av någonting, Vilma, när vi är här i just vid trappen? Ja, alltså utan att ha varit upp där så får jag bilder och att det är en man där uppe som inte är så glad, som försöker kommunicera, och han ger inte så mycket av sig själv. Alltså visar inte så, men jag ser honom ganska stor, gråhårig man. Och han är ingen utav de här högre makterna, utan han var bara en medlem här. Men han känns ändå väldigt bestämd, och jag hör också hur han på övervåningen går fram och tillbaka med höga steg. Så här tunga steg, att man kan höra att det är någon där uppe. För det är på det sättet han manifesterar sig. Liksom. Vi fick rädda Mark. Mark var ju här tidigare idag, som är också en frimurare. Som, han har ju upplevt väldigt mycket här. Det var intressant, det får vi nog kanske förmedla vidare på något vis, eller jag vet inte vad det betyder, men intressant ändå. Det kom en jättekyla när du läste upp det. Gjorde det? Ja, från trappen. Jag har gått igenom lite olika frekvenser där, både EMF, radiofrekvenser och allting. Det enda som hände innan Johan kom in, det var att EMF-et gick upp lite grann. Och jag vet inte varför, men vi ligger på 07 hela tiden, väldigt, väldigt högt. Ja, det går inte ner utan det ligger på samma. Precis. Ska vi fortsätta där inne? Vi går tillbaka. För det känns ändå som att det är mer där. Alltså jag ser som ljusbollar överallt. Så fort jag flyttar min blick så kommer det upp men som ganska tydliga ljusbollar. Jag vet inte vad det är, men det är någon form av energi liksom, som manifesterar sig. Och då tänkte jag på det som kanske har visat sig här då, att det är hans energi. Just det. För att det liksom poppar upp så här. Men det som är ändå intressant, det är inte mycket på utrustningen här. Nej. Och det var lite grann på PRSen när vi hade den här mitt på golvet. Jag kan gå och hämta den igen. Ja, gör det. När jag står här på golvet, då så får jag väldigt mycket energiminnen och jag kan nästan se vissa ritualer. Och då så, för det första så ser jag skator, svarta skator döda, där man har kört upp en pinne i dem och satt upp skator så här på sidan. Och så har någon suttit i den stolen och sen den som blir invigd har suttit där. Och att man ska göra någonting med skatorna, jag vet inte vad det ska symbolisera. Och också samma sak det här med blicken igen. Så fort jag tittar på golvet och så fort jag förflyttar mig, det är som att vara i en karusell typ, rent visuellt. Alltså att det är så mycket som händer här inne.
jätteladdad. Johan sa det också, han sitter ju vid övervaket. När vi kom in i rummet så var det massa ljusfenomen här inne. Det var det? Ja. Så Det var coolt. får titta på det. Ska vi lägga vart vill du ha den? Ja, men sätt den, vi fick ju... Ja, men lägg den på golvet igen då, får vi se då. Flytta PNB:n till andra sidan eller? Den är ju Ja, här prova borta. det. Fick upp det Purgatory igen. Nu kom det. Andra gången får upp det med skärselden. Om vi har någon här inne nu tillsammans med oss, skulle du kunna göra en hög smäll eller kasta någonting? Eller knacka på det här sättet? Du, jag sätter PNB:n emot det här hörnet. Ja. Där de har känt lite. So if somebody standing down there. You just have to move in front of this one. Du behöver bara gå framför den. Det känns väldigt, alltså en väldig mystik här. Som att de visar sig, de som har visat sig, de kommer ju ändå med detaljer, men att när man försöker tona in, det är någonting som stoppar. Som att man har lagt beskydd över hela platsen. Inte bara rent aktivt att det här ska skyddas för att man skriver ett avtal, utan man har gjort energimässigt beskydd liksom. Och att det tar, alltså man behöver verkligen fokusera och för att tränga sig igenom det där, om det ens går. Väldigt mycket beskydd. Men jag hör dock kyrkmusik, eller typ, jo, men jag skulle vilja säga helig musik, kyrkmusik. Och att man har spelat mycket det. Jag tror att man kanske har varit troende också, att man har haft en tro på Gud inom det här. Och jag tror att om vi ska få igång utrustning och sådär så ska vi nog spela kyrkmusik. If someone is here and don't want me to play, can you please touch some of the gear on the floor? Inget? Nej. Kyrklig musik. Nej. Det är med skräckfilmsmusik, men annars bra. Ja, men när du började spela i alla fall, då så ser jag någonting i hörnet där, i dörren eller vad det är för någonting. Där så ser jag också en man då, en ny energi som manifesterar sig. Jag försökte tona in på honom lite under tiden när du spelade, men jag får ingen namn eller sådär, men han känns ändå väldigt dominant. Och jämfört med de andra andarna som jag har tonat in på så känns den här mer aggressiv liksom. Och att den manifesterar sig genom smällar och höga ljud och sådär. Och också när jag sitter här i stolen, då upplever jag spindelnät typ på händerna. En sån känsla att det läggs som en hinna över mig. Och det här är ju lite provocerande också. Så någonting kommer där, så kommer dockan. Should this doll be sitting there? Is this a room for just gentlemen? There should not be toys in here. Ska vi prova att köra någon diktafonsektion här? Så om vi får någonting igenom här igen. Nu när Vilma här tänker jag, man kan adressera det på ett annat sätt. Is it okay that a female is inside this room?
Can you please tell us your name? Is your name Philip? Small det där? Japp, det var Is your name Philip? Ick. Var det han som gillar att flytta stolar och sånt? Ja, var det han du pratade om innan? Jag ska se, nu spelar jag upp där. Is it okay that a female is inside this room? No. Can you please tell us your name? Is your name Philip? Vi lyssnar en gång till från där. Sista var ju ett skrik. Is it okay that a female is inside this room? No. Can you please tell us your name? Ja, Philip. Oh my God. Can you please tell us your name? Alltså, wow! Det där var riktigt spännande. Riktigt spännande. Ja. Och han nästan så tryck ute så här. Ja, men som förstår ni inte, Philip. Okay, Philip, if you're walking around us now, when you are next to something, can you move it or touch it? Do you see that doll? Can you touch the feet on that doll? Det sista kortet, det tredje kortet där uppe. Det small det bakom. Ja, det small. Jag tittade ditåt och så small det. Ja, den någonting där bakom pinnen här. är. Okay, Philip, you like to move furniture. Can you do something else? We heard your voice. Can you please touch the doll? If you are down in that corner, I hope I got a picture of you. Ser man någonting på bilderna? Ja, det är inte så jävla bra. Det var sakta på gång. Så nere i hörnet här. Här står det med konstiga symboler på igen. Eller konstiga, det är en fågel. Ser du pinnarna här? Ja, och där är fågel igen. Ja. Jag såg ju fåglar här. Precis. Ingen skata dock, men det är ändå en fågel liksom. Så det var det jag såg. Håll ut den lite till då, för jag se hur det ser ut. Så vad gör man? Slår de med pinnarna? Det är det man inte vet. Så här, om de knackar eller om de går med dem eller... Undrar om det är... Men gud. Ja, för jag tonade ju in på fåglar och att man har satt pinnar i fåglarna genom deras kropp. Det är ju lite pinne fågel på, så att om det har något med käppar att göra, att det var det symboliken var. Ja, exakt. Just så att vi testar SLS-kameran också. Jag lyssnar in lite där mot köket och... Jag ska kolla. Ja, kanske balk. Det känns som jag fick en beröring också med. Is somebody in here? Här inne känner jag av en... Snappade upp fort liksom i det här ytan. Okej. Också intressant. För det är väl här kocken kände beröringen. Precis. Så stå där i dörröppningen vid dem. Ställ dig där får vi se. Det är liksom bakom här som han visade sig. Jag vet inte vad som är fel med det. Här börjar jag höra musik i öronen. Okej. Jag hör från... Det är som att jag hör när du spelade där uppe. Ja, att den. sån musik. Ja. Okej. Kommer jättestarkt i mina... Men gud! Eller Den är det är- eko? Jag slog det ut SLS-kameran. Va? Så jag vet inte vad som hände. När jag bad Vilma gå dit. Oh. Ni hör inte eller? Nej. Musik. Prova ställ dig och se om du hör musik. Tyckte jag det först någonting alldeles när jag kom in här. Men nu... Nej, ingenting där. Nu i alla fall. Nej,
intressant för att så fort jag klev ner här i källaren då så hör jag min guide säga att det är här mystiken är. Alltså typ om man har hållit på med magi och sånt där, att man har hemliga recept eller ja men ni vet sådana här hemliga skrifter typ, så gömmer man det här nere. Och att det är liksom här, det är bara en person som vet att det finns här och det är liksom han som är kungen eller bestämmer här liksom. Och att det är väldigt laddat här nere och det första jag möts av är ju då att det står en energi här i hörnet och jag hinner inte uppfatta om den är trevlig eller otrevlig utan den visar sig bara så fort och det är en lång och smal energi, ganska ung kändes det som ändå, en man då. Vi har något mindre, ett barn tror jag, nedanför inne i skåpet. Just det. Någonting dök upp när du sa. Men vi kan säga så här, det här är den äldsta delen av hela byggnaden. Det här. Ja. Just det, där är ju, det sa du ju. Ja. Oj, ja. Så det är ju jätteintressant det du säger. Ja, verkligen. Men tänk, det blir som ännu mer mystiskt. Man skulle nästan vilja börja gräva här. Ja. Alltså bara säga hitta dem. Ja, men typ men de som är, alltså den som är högsta här, han vet att de finns och att de är här. Ja. Det är inte så att de är bortglömda utan någon vet vad de är. Ja. Okej. Ja, det måste vara sirener. Ja, jag trodde det först var någon som visslade. Ja. För vi har ett sånt bakgrundsljus av ljud av själva frysarna och kylarna också. Så det blir att man blir lite... Men det är coolt att någonting dök upp, men det såg ganska litet. Ska vi försöka gå vidare? Jag tänkte jag gå först här nu. Ja. Wow, kolla nu. Och där var någon större. Jag hörde någon som sa psst när jag gick in här. Okej. Något från golvet liksom, så här, psst. Som Okej. att du går inte in där. För där brukar det vara någon som knackar på koppen. Den här håller dig Vilma på axeln. Create visst gör energy. den Jag fick upp skapa energi. Fick jag runt det nu. Åh, mina händer blir så svaga nu också. Så fort jag... Åh gud, jag får beröring i armen nu. Jättetydlig beröring i min högerarm. Can you please move Vilmas jacket up? Jag känner någonting på min vänstra sida också. Att nu står det någonting bakom mig på vänster sida. Precis. Och det är stort, någonting stort bakom precis som är... För de har pratat om en energi här, en svart skepnad som hänger över människor. Ja. Det är det som händer här nu. Åh, vad han rör mig. Det är ganska sjukt att Shit. skapa energy, alltså create energy. Ingenting jag får här. Vi går vidare in. Ja. Killed his wife. Hurt the triangle. Kill his wife. Ja. Okay, we're back in the basement. If someone wants to show themselves, you can do it right now. Här finns det kroppar eller en kropp. Garanterat. Det bara flyger förbi. Där har vi en uppmappning. 2 stycken på en gång. Jättemycket kroppar här. Försvann det. Grävda, nedgrävda här. Ja, jag ser så mycket skelett i medialt liksom när du kommer upp. Att de ligger liksom staplade på varandra. Det är jättemycket. Hate. Hata. Oj. Här är det väldigt lågt. What you hate? Moan. Skrik. Eller ja. Jag börjar se en kvinna. Eller jag ser en bild av en kvinna som har något typ skynke över sig och hur man har tejpat munnen. Alltså att man blir hindrad från att, och när jag pratar om det, jag påverkas också när jag pratar om det. Typ att man blir hindrad från att, nu börjar jag tappa ord. Det är som att jag inte ska säga det här, men som att man blir hindrad från att uttrycka sig eller prata. Alltså du vet, tejpa munnen och att säga och att här definitivt, den här kvinnan som jag ser, jag tror att hon har blivit nedslängd här eller blivit tystad här. För att det var så hon dog, alltså hon tystades ihjäl typ. Men vad sa du innan? Att hon täckte, alltså så här, eller vad sa Ja, hon är täckt med någonting.
över huvudet typ, ett skynke eller vad det är. Och så vid munnen, jättetydligt om det är något rep i munnen eller något som man har knutit. Och hon kommer jättetydligt, och så när jag väl ska börja prata om det, då bara känner jag i halsen så här, att jag inte ska prata om det. Ja. Device away. Okej. Utrustningen ska bort. Tänk på groparna här bara. Ja. Jag får inga mer uppmappningar. Can you throw something from the ceiling? Can you drop it down on Niklas? Man väntar på ett ljud eller någonting ska kastas. Eller att någonting faller framför oss, det var intressant. Show your power and do something now. Throw a nail or something just in front of us, falling from the roof. Jag får in den här kvinnan igen. Och med henne, hon är ju inte van att prata liksom, eftersom hon blev tystad, men hon ger mig ändå små saker. Och det är definitivt att hon ligger här under. Hennes skelett ligger liksom här. Och att hon verkar ha haft en relation med en som har varit i den här frimurarrörelsen. Och att det är han som har bragt henne om livet. Antingen att man har strypt henne eller att man skickade ner henne typ hit och satte på munkavel och bara liksom, här ska du vara och lida. Är det här länge sedan? Det här är väldigt länge sedan. Jag ser 17, kan vara 1700-talet som de pratar om, eller om det är 17, ja, jag vet inte, men 17 i alla fall är en siffra jag får upp. Men det är jättelänge sedan. Du som ligger begravd här under, så Vilma känner av. Skulle du kunna göra någonting? Could you do something in this basement? Det är ganska intressant när man kommer in hit på något vis så lugnar den ner sig. Det är bara Vilma ska inte tona in på det. Instrumenten, den här lägger av, visar ingenting. Nej. Och det, ja, jag vet inte vad. Nej. Tänkte om jag kanske tar och sätter mig ensam i den stora salen. Bara sitter med övervakningskameran. Och kör någon EVP och försöker få igång några instrument. Får vi se. Ska vi testa det? Prova det. Okej, Philip. I'm here now. Can you touch something? Something of the lights? Wow. Thank you. Direkt så rör det sig en stol. Can you touch the doll, Philip? We went down to the basement. And we saw a girl. Do you know about the girl? I hear you walking around now. Det här var riktigt... Det är ljud överallt här nu. Det här är helt sjukt. Det är helt annorlunda här inne nu. Någon slog i dynan. Någon håller på att flytta någonting här borta. Is that you, Philip? Jag kryper på en känsla i kroppen som är fly- eller fäkta-känsla. Can you move something again? You know about the girl in the basement, Philip?
Alltså det här. Tony, kom in hit. Det här är galet. Kolla när man släcker ner nu. Lyssna nu. Okej, Philip. Just me and Tony here now. Do you know about the girl in the basement? Knock on the cushions again. Hör du? Ja. If you get closer to me, I will feel you. So Philip, do you have anything to do with the girl in the basement? Thank you. Hör du stolarna? Jävlar. Ja. Thank you for moving the chairs, Philip. Can you move it more? Use all your power to move something. Philip, can you make a loud bang? Va? Antingen var det Johan som hostade. Eller så var det någon röst. Vad fan, det är som en man i så fall. Ja. Ska vi testa en grej? Ska jag komma bort och så kör vi igång båda diktafonerna? Och så spelar vi upp, alltså inte samtidigt, men vi spelar upp var för sig. Det blir ju, ja, det blir lite svårt, måste som pausa bara då. Okej. Ja, Men ska vi ta in Viktor på det eller ska vi? Johan, skickar in Viktor. Nu kommer Viktor. Vi tänkte så här att vi ska testa någonting som vi inte har gjort innan. Vi har 2 diktafoner. Vi kommer ställa, du kan ju ställa alla frågorna så spelar vi in det. Så spelar vi upp det varannan och ser om vi får olika svar i de här. Vi provar, vi adresserar. Vi säger 1, 2, 3. Philip, are you with us? Are you the guy that moved the chair? Do you want us to leave this building? Are you angry at the people living in this house? Do you know about the girl in the basement? Stoppa där. Börja du då. Okej, jag börjar spela upp. Philip, are you with us? Are you the guy that moved the chair? Do you want us to leave this building? Are you angry at the people living in this house? Get out! Vi får se om jag får det skriket då när jag står. Shit, ska vi helt taget. Det där var sjukt. Philip, are you with us? Are you the guy that moved the chair? You want us to leave this building? Are you angry at the people living in this house? Get out här. You know about the girl in the basement? Här ser vi också, någonting kommer in och vi fångar det på båda samtidigt. Det skriver, men det var närmare din. Sjukt. Okej, Philip säger också get out. Jag tycker vi har fått det vi behöver här egentligen. Men vi nystade upp någonting nytt tror jag också. Vi fick inte de här fotmärkena. Nej. Vi kanske fick se lite av skuggan, men det var om Vaket lyckas dokumentera. Men vi hittade någon som heter Philip. Och han flyttar på möbler där. Och han gör ju på kommando.
Jättehäftigt. Ja, men sjukt att Vilma tunar in på honom. Vi har den här typen av kontakt. Han börjar slå på möbler. Vi kommer tillbaka i testerna som vi inte har testat innan. Ja. Båda de här spelar in någonting, men det är kraftiga på den här. Precis. Ja, sjukt. Galet. Vi reser tillbaka till England och till Queen Masonic Temple i Sunderland. Detta fantastiska frimurartempel som så många får uppleva paranormala fenomen i. Vi hinner knappt påbörja utredningen så får vi flera indikationer på att det finns någonting i källaren. Vi upplever rysningar, skuggfigurer och att utrustningen går igång. Många starka ord som kommer igenom kommunikationsverktygen. Tony får en stark beröring på handen direkt efter att Niklas ställer frågan om det finns barn inne i templet. Wow! Shit! Tyvärr så fångades inte detta på kameran. Namn som kom igenom var David, men också orden hole, digging, below, ladies broken. Ännu mer ord som tyder på att det finns någonting i källaren och som påkallar vår uppmärksamhet. När vi frågar frimuraren Dave om vem David var som kom igenom, så säger han att det visserligen är ett vanligt namn i England, men att det fanns en David som var en högt respekterad frimurare som var verksam i just denna lokal. Även Vilma känner in att det är någonting i marken och att det är kroppar under oss. Hon får även namnet Philip och att han manifesterar sig som ljusfenomen. Intressant är också att Philip kommer igenom på diktafonen vid flera tillfällen. Namnet Philip fick vi tyvärr ingen träff på, men däremot stämmer det att man går igenom 3 ceremonier för att bli kallad, som de kallar det, en Master Mason. Paranormala fenomen fortsätter att ske och ser till att detta frimurartempel och dess hemligheter förblir än mer mystiska.